Ja, för en dryg månad sedan så gjorde vi en djurstudie på får. Det är ju så att man tar ju bort hjärtat och ersätter det med det här konstgjorda hjärtat. Så att när man har ersatt med Real Heart så har Real Heart definitivt en förmåga att upprätthålla en adekvat hjärtminutvolym som en patient kommer att kräva ifall detta skulle bli aktuellt. Man måste vara så gott som 100% säker på att det vi sysslar med och erbjuder en människa också är säkert. I framtiden när pumpen, om vi nu pratar bara om Real Hearts pump, är fullt utvecklad och visar sig vara så effektiv och bra, så kan man ju tänka sig att det blir en ersättning till hjärttransplantation. Real Hearts fördel gentemot andra i världen tillgängliga lösningar för att ge support till svårt hjärtsjuka patienter är att Real Heart har förmågan att på ett väldigt naturligt sätt ta över hjärtcirkulationen på en svårt sjuk patient och simulera det normala blodflödet och hjärtminutvolymen. Den här pumpen är väldigt, man får uttrycka sig lite banalt, snäll mot de här blodkropparna, vilket ju är naturligtvis en jättestor fördel. Och det tror ju vi och det tror väl alla egentligen att det är det bästa förstås när man inte ändrar för mycket på cirkulationen utan att man försöker göra den så normal som möjligt. Den andra viktiga aspekten är väl att pumpen som sådan har varit väldigt biokompatibel. Den skadar inte de naturliga blodcellerna som cirkulerar i blodet. Utan de skadorna som vi har kunnat notera är betydligt färre än med jämförelsevis med de andra systemen som finns runt om i världen. Och det tredje som vi har lärt oss nu är att det verkar vara en så kallad användarvänlig pump som rent kirurgiskt tekniskt är en stor operation givetvis, men ändå en förhållandevis lätt operation att genomföra och att den verkar väldigt, väldigt pålitlig, pumpen, så långt. Har man nått så långt att vi får djuren att klara sig fint så ger det ju en god förhoppning om att det ska gå bra för en människa om man gör det.